Jag heter Bettina Philipsson. Jag får ofta höra att mitt liv är en Askungens saga. Min man är 35 år äldre än jag. Vi har 3 barn och bor i en våning på Östermalm. Jag föll för hans pondus och integritet och det liv han kunde erbjuda mig. Och det är det liv jag lever idag. Tack Allah för det. Men jag har en annan bakgrund. Mina föräldrar kommer från Syrien, jag har 8 syskon och mitt liv började i förorten. Mamma tog en intensivkurs. Men på slutet, jag fick körkort. Ja, men du tog fortfarande en intensivkurs på 2 år. Nej. Nu är det sista programmet och jag har redan träffat alla i de här samhällsklasserna. Arbetarklassen, medelklassen, nyrika, överklassen och societeten. Klackarna i taket. Så det här programmet så får jag väl låta mina 2 världar mötas. Är det inte så? Ja, fast vadå, det är inte så lätt. Det blir bara för mycket. Nu ska jag göra en liten överraskning här till Noppefesten. Jag tänker sjunga en sång och jag har tagit reda på en väldigt, väldigt bra musikproducent som heter Mattias. Jag har ju skrivit om, eller jag har fått 2 låtar omgjorda eller omskrivna till mig. 2 slagelåtar som jag har använt mig av på både min mans fest och på min egen 30-årsfest. Och det som är nytt i det här fallet är att Mattias ska göra en helt ny låt. Hey. Det är det som är själva utmaningen. Hej Mattias. Välkommen. Tack. Jag sitter här inne. Oj, här inne. Det är ganska litet, men det funkar. Och går ut och tar en nypa frisk luft ibland? Nej, jag gör ju inte det. Du gör inte det? Nej, du sitter... jag tror att min kropp har extremt lågt D-vitaminvärde. Eller så har du extremt... Du har en bra förmåga att hämta upp syre. Jag skulle vilja göra en låt som var lite schlager-arabisk inspirerad. Det är ju jag. Och jag skulle på något sätt vilja få Mattias att förstå vad det är jag tycker om. Och här har du lite... Du har lite arabiska i det här. Eller Mellanöstern-tonen. Ja, men absolut. Det orientaliska. Ja, just det. Hör du det? Ja. Det här är jättebra, tycker jag. Gillar du den grejen? Ja, när man hör det, då vill man ju vicka på rumpan. Och så kanske man kommer in där och så bara... Halla, jalla, inshalla. Mm. Inte vet jag. Mm. Det passar ju bra upp med Noppes grevfest. Ja. Ja. Så får man med alla. Kom igen alla, säg nu inshallah. Eller hur? Den är bra, säg nu inshallah. Men hur är den publik? Kommer de att vara så här? Kommer de svara på när du sträcker? De kommer stå så här. Kan ni hjälpa till att bära? Tack. Lägg ner den där iPadsen. Ni håller på med dem. Bra, Märta. Hjälp till att uppfostra dina storebröder. Jag har ju 8 syskon och jag tycker det är så härligt att kunna känna varje gång jag träffar mina syskon. För jag reflekterar över det så ofta. Hur ensamt det skulle ha varit och tomt om man inte hade haft sina systrar framförallt. Rätt bil den här gången. Okej, ska det bli kul att åka på kalas nu då? Ja, tack för att man fick lite respons där bak och det är inte bara de där paddorna som gäller. Så här är det, när jag och mina systrar träffas så träffas vi och pratar om barnen och familjen, om vad vi har gjort och vad vi inte har gjort och... Den här klassskillnaden eller att vi lever i 2 helt olika världar är helt oväsentlig egentligen. För att när vi träffas så träffas vi ju för att prata minnen och hur vi är som personer och vi retar varandra. Och... Det är kul för nu ska kusinerna få umgås lite med varandra och det är inte så ofta vi hinner åka till Uppsala och få till det så att... Det är bara jag och Märta. Vad säger du? Tack så mycket.
Ja, tårta, bullar, godis. Mina barn och min systers barn tycker jag umgås allt för sällan. Och det beror mycket på att ja, det är skolaktiviteter och vi bor i två helt olika städer. Så att av naturliga skäl så ses de inte så ofta. Vem dansar bäst? Du! Jag ska inte ha en marsipan. Kommer du ihåg vad jag heter? Bettina. Vad hette jag sist du såg mig? Han kallade mig för någonting annat. Han kanske kallar mig för Tutt-Tina. Varsågod. Sosa har jobbat inom kriminalvården i många år och jag och Sosa har haft väldigt olika liv. Sosa har fokuserat på familjen, på jobbet. Det har verkligen varit måndag, fredag varje vecka och på helgerna så har det verkligen varit frukost, lunch, middag, tungan och det ska servas och hej och hå. Det är verkligen, hon går in för sitt jobb som mamma och yrkeskvinna 100%. Så att hon har inte haft tid att göra någonting. Så att om jag och Sosa går ut och gör någonting i Stockholm så blir det en sån otrolig lyxkänsla för henne att få göra något helt annat. Är det någon jag känner som kommer med? Johanna kommer. Johanna Uffe känner du lite grann. Sen är det nog inga andra du känner. Okej. Men det blir kul. Det blir det så. Jag har modevisning nu. Nej, det är bara middag faktiskt. Wow, vad fin du är. Min dag. Med solglasögonen, vem har fått dem ifrån? Isabel. Jag lånade dem utav henne. Ja, tufft. Tufft. Aha. Tufft. Tja! Hallå! Hej, hej! Hur mår du? Hur mår du? Hur mår du? Den låter killen. Ja, till lilla. Ja. Ska jag vara lite objektiv och se på mitt liv så ser jag ju självklart att jag har ett otroligt privilegierat liv. Jag behöver inte jobba. Om man frågar mig vad tycker du är bästa med ditt liv? Det bästa med mitt liv är att jag slipper stressen över att gud, hur ska jag ha råd att köpa kläder till barnen eller shit, hur ska jag hinna hämta dem från dagis när jag slutar 7 eller 8 eller 9? Och det är jag otroligt tacksam för. Nu ringer... Hallå? Marhaba, kifak. Det är din killkompis. Vad tycker pappa om det? Mustafa, amen sover väl bet shway. Walla, är han inte svartsjuk för dig? Jag tänkte att lade televisionen. Mamma och pappa träffade Mustafa på en färja till Finland. De fann varandra där och mamma och pappa har en kontinuerlig kontakt med Mustafa. Vad har du och Mustafa för relation egentligen? Som min är det son. Något jag inte känner till? Som, mamma, din son. Som min son, min hjärtas. Det roliga i det hela det är att det är mest mamma och Mustafa som har kontakt. Det är hemligt, jävla Tina. Oh. Så. Pappa sitter där borta, han är ändå död. Berätta. Jag ska inte säga något. Har du hört den här låten? Jag måste ha. Alla tycker om det. Jag kan ju inget annat än att reta mamma för att hon då har en toyboy med låten Anna Bahabbaka Mustafa som betyder jag älskar dig Mustafa. Anna Bahabbaka Mustafa. Jag vet ju att det generar henne och det är extra kul att reta henne för det. Just för att hon sitter där med sin slöja och ska vara så kallad troende muslim så är det lite tabu att man, ja... Att man pratar med andra män överhuvudtaget. Men
var ju hårdare. Fem stycken. Inte den där god? Nej, pumpa. Ja, nej, kanske inte är min grej. Ska du ha lite äggplanta? Kosa. Ja, kosa, ja. Mamma åker ju alltid till Vaksala torg för att köpa lite frukt från grönsakshandlaren. Men det roliga är att när några i överklassen gör den typen av resa ut till grönsakshandlaren på något torg, då tycker de ju nästan att de är utomlands. Det är liksom lite grann av en så här kick för dem att, ja men gud, vet ni vad jag har gjort idag? Idag var jag hos Mohammed och handlade lite exotisk frukt. Men ja, fast det gör min morsa varenda jävla dag, så att det där var väl inget exotiskt. Mamma, lagar du någon svensk mat? Nej. Nej, hur försvenskad är du? Nej, därför jag kan inte. Känner du dig svensk? Nej, jag känner inte mig svensk. Inte? Nej. Ska vi betala nu eller? Ja, vi ska jag lägga ner den eller bära? Okej, okay. Då går vi runt då. Vad står på agendan ikväll? Vad är det vi ska hitta på egentligen? Har inte berättat det? Du sa välgörenhetsmiddag, men sen... Det finns ju hur många välgörenhetsmiddag som helst. Så förlåt, men du stinker kaffe. Rök. Nej, kaffe. Har du inte rökt? Nej, jag har druckit kaffe. Så det luktar rök. Men skitsamma. Jag skulle inte säga att mina två världar möts så ofta egentligen. Så att det blir inte så ofta, men å andra sidan, när man väl gör det så uppskattar man det väldigt mycket. Och det är det som är också härligt med livet. Skitsamma. Jag blir bara irriterad. Jag är stressad. Ja, så låter du gå ut över mig, men jag bjuder på det. För att du gör mig fin. Ja, exakt. Mm. Absolut. Jag skulle tycka det var jättekul att hänga med mina systrar här på Östermalm och ta med dem ut och göra grejer med dem. De är ju tar för sig, de pratar gärna, de är intresserade av andra människor. Jag tog med mamma på vissa saker och hej och hå. Det slutar alltid med att hon sitter knäpptyst och då blir det varken kul för henne eller för någon annan. Ja, alltså vet du vad? Du ska få med det här läppstiftet på riktigt. Jag tycker det blev så mycket bättre. Få se mot ljuset. Så mycket bättre. Ja, men mycket bättre. Kameramannen höll med, toppen. Kåt på syran. Henne får du inte röra. Mm. Vad är det? Det är lite brunt i det här också. Jag ville bara ta reda på vad du drack. Om det var vin. Så. Tycker jag blir fint. Så. Du tycker det. Ja, vad tycker du då? Ja. Ja, du, återigen, du är så tacksam och glad. Alltid ner med dig. Kalla den ängla marken eller himla jorden om du vill. Jorden, vi är den. Eller hur? Han fattar vad jag sa. Hej! Hej, Gud. Hej, tack snälla. Tack. Tack snälla. Hej, hej. Kul att se dig. Hej. Hur mår du? Kul att se dig. Tjena, hej! De är ljus och sköna. Låt barnen dansa. Hej, tack snälla. Tack. Vi är uppvuxna i en social familj. Alla mina systrar tar för sig sociala och pratar och är intresserade av andra människor. Och då spelar det ingen roll i vilken miljö man sätter dem. För de är anpassningsbara. Var det en rulltrappa upp dit? Det var en rulltrappa. Okej, okay, sorry. Was it en rulltrappa på engelska nu? Was it one step up here? One rulltrappa upp? Okay. Så, vi skålar lite. Ja, absolut. Skål. Dricker du sprit? Nej, vin. Det här kan du inte kalla för sprit. Men jag menar alkohol. Det behöver man när man umgås med dig. Men det hörde hon inte. Jag tänkte bara komplettera med att tacka alla fantastiska auktionsgivare. Och på varje kuvert så finns det en auktionskatalog som jag tycker ni ska studera noggrant. Mm.
remember those walls I built. Maybe they were tumbling down. They didn't even put up a fight. Ska det bli kul att åka båt då? Guppa lite. Det är hulukt. Vet du vad guppa är för något? Det är alldeles så. Nej, inte höja rösten utan guppa lite i båt. Mamma lever ju mer stadsrotteliv och jag menar de har inga landställen som de kan åka till. Men jag tycker det här lite ibland när våra världar möts och hon kan få uppleva den världen jag lever i. Vet du vad det här heter på svenska? Så att du inte drunknar, vad har man på sig då? Vad heter det då? Väst, jag vet inte. Nej, flytväst. Flyt, ja. Det är för att du ska kunna flyta. Vad säger du? Inte flytta, men flyta. Nej, mamma. Du är lite för tjock för mig. Vad gör vi? Vi har ett problem. Så sär käken. Jag hänger på dig. Ja, du har ju börjat gå på gym nu. Det har inte hänt så mycket kanske, men det tar väl lite tid. Eller? Ja. Ja, vi säger väl det. Kom. Okej, mamma, nu måste du måste ombord här. Okej, men ja, du. Ja, men kom igen. Ja, men hallå. Jalla, jalla. Vad väntar du på? Allas välsignelse, jalla. I Roslagens famn på den blommande när vågorna pluckar mot strand. Det är inte så ofta man ser muslimska hucklen ute i skärgården. Varenda segelbåt man. Vad fan är hon med? Inkräktare på Östersjön. Mamma, det visste du inte när du föddes i Damaskus att du en dag skulle sitta i svenska skärgården. Skål! Skål för Sverige! Fästa loss på kolan när man är muslim. Drick då. Don't worry. Har du festat mycket i ditt liv? Bara med tjejer. Bara med tjejer? Ja. Ja, aldrig med killar. Hur träffar du pappa då? I moskén? Skål. I vad? I moskén och skål. Dansa loss i moskén. Hur festar du? Vi festar med kompisar när man tittar på tv, äter chips, kola och dansar tillsammans, bara tjejer. Sätt på musik. Men vi festar inte alla ute. Ja, jag förstår. Du festar när det bara är kvinnor med. Mm. För då kan du ta av dig slöjan och känna dig lite bekväm. Ja, lättare. Mm. Tycker du svenskar festar för mycket? Alla. Jag är som en pojke fast farfar jag är. Jag rospiggen sprittar i mig. Det blir bara värre. Onsdag 0-6. Det är onsdag. Här fanns det ganska gott om parkering, tack och lov. Hallå! Hallå! Tjena! Hur är läget? Förlåt, super. Det bara ringer hela tiden. Jag har ingen fråga. Det är okej, hur har det gått? Det var bra tycker jag. Jag tror jag har fått till någonting. Har du fått till någonting? Jag har fått till någonting. Och det här har du klarat på en vecka? Ja. Jag har faktiskt varit skeptisk om jag ska vara ärlig. Okej. Okay. Mm. Får höra då. Mm. Alla jag vill inte ta plats. Men nu står jag här och gör det trots allt. Och så spelade Mattias upp låten för mig. Jag tänkte, men gud, han känner mig ändå ut i fingertopparna. Jag blev superöverraskad. Det var precis det som jag ville ha. En slagedänga med lite arabisk underton. Det kunde inte ha blivit mer perfekt. Slag i slutet. Jag tycker det var skitbra. Tycker du? Det var på riktigt.
Ja, men den var så bra, verkligen. Och du fick ju in den där lite arabiska takten också. Ja. Ni vet alla, jag vill inte ta plats, men nu står jag här och gör det trots allt. Du kan tänka lite mer på uttrycket och prova en gång. Och, ja, precis. Mm. Le när du kommer. Kom igen, det är sommarfest. Kom igen, det är sommarfest. Jag har alltid haft en inställning i livet att man ska göra det man tycker är kul. Man kan inte vara bra på precis allting. Men om man gör det man tycker är kul så mår man ju bättre. Nu vill jag hem lära texten, vill att den ska sitta framför en och höra applåderna. Här har du låten. Tack. Bara gå hem och öva. Vad du gullig. Jag ska ringa och tala om hur det gick. Ja, det får du göra. Kram på dig, hej. Detsamma, hej. Jag är rätt nervös för att den här texten inte ska sitta. Jag har haft en dag på mig och läsa in den. Och hjärnan funkar inte lika snabbt som den gjorde förr i tiden, känner jag. Nu ska jag hälsa. Här står du, Noppe Poppe. Ja, på sig. Hur mår du? Välkommen. Tack. Ska du gå in? Jag hade lite ångest. Jag kan tänka mig att jag stannar hemma idag. Vi kan gå på andra sidan här. Okej. Okay. Kan du gå på ganska snart och sjunga? För Nanne vill upp snart. Jag kan säga att jag måste in på toaletten och öva lite på låten först. Ja, ja, okej. Okay. Hur länge ska du vara där då? Jag är där i... Jag är där i... Hej Erik! Pussas lite. Jag säger att jag kanske är klar om 20 minuter. Oj, ja. 10 då? Ja, gärna. Ja, ja. Men nu glömmer vi gå upp så fort som möjligt. Jag tror att det är faktiskt rätt unikt att jag står med båda fötterna i båda världarna och har lika kul var jag än hamnar någonstans. Jag skulle inte säga att mina två världar möts så ofta egentligen. Och jag kan ibland tycka att ja, det är så härligt liksom, hej och hå, ha mamma där i våningen. Och ska hon prata med Ajo, och han hör ju inte vad hon säger, hon hör ju inte vad han säger. Och hon frågar om han har målat rummet och han svarar med att säga ja tack, jag mår jättebra. Då förstår ni liksom att, att ibland och bland de här världarna kanske inte är så lyckade. Det är faktiskt sant. Hallå, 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 hallå. Nu kommer det bli uppträdande. En mycket kär vän till mig kommer nu att uppträda med en låt som är specialskriven för henne. Bettina Philipsson, välkommen upp på scen. Jag kommer så väl ihåg när jag hade ett ettårskalas för Axel. Och jag vet att jag hade många släktingar här från Israel som hade kommit på besök. I den här våningen så hade jag kanske 15 personer med som var beslöjade. Och sen hade jag bjudit människor då från överklassen. Och helt plötsligt så samlades de här människorna under ett och samma tak. Och Noppe var bland annat där, Grete var bland annat där. Och de undrade ju var de hade hamnat någonstans. De trodde de var i Mekka, men det var de ju inte. De var ju i en våning på Östermalm, men i alla fall. Det här var så roligt. Grete undrade vad alla de gjorde där såklart. Man märkte ändå vilken segregation det blev. För alla hucklen satt ju i ett rum. Och alla från överklassen umgicks med varandra. Så att där hade man ju chans att integrera de här människorna. Men på något sätt så, ja, de... Det blev... De gjorde inte det. Tack Noppe, den är specialskriven till dig ikväll. Tack! Okej, då kör vi! Jag vill inte ta plats, men nu står jag här och gör det trots allt. Operakällaren kan bli vårt palats hela natten lång. Kom igen, alla, jalla, jalla. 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 Kom igen, alla, jalla, jalla.
Martina, det var fantastiskt. Jag visste inte att du skulle fråga om vår fest. Det är väldigt bra. Tusen tack. Nu ska vi presentera två andra personer. Stora artister som kommer upp på scenen. Också mycket kära vänner till mig. Därför ber jag att Nanne Grönvall och Jan Johansson kommer upp på scenen. Välkomna upp. Jag tycker att det är en stor skillnad mellan hur olika familjer i olika samhällsklasser har det rent materiellt och hur de lever sina liv. Något som jag har reflekterat över när jag har träffat samhällsklasserna i Sverige är att arbetarklassen och medelklassen gärna talar om vilken klass de tillhör. Medan överklassen har väldigt svårt och även societeten har väldigt svårt att säga att de tillhör det övre skiktet av klasserna i Sverige. Jag har väldigt svårt att se olika klasser. Jag ser mig inte själv som överklass. Jag tror säkert andra ser det. Men... alla umgås med alla, så vad är egentligen överklass? Så kolla, välkomna allihopa. Hej, hej. Av alla samhällsklasser jag i det här programmet har mött så kände jag mig mest hemma i arbetarklassfamiljen. Killar, sitt ni. Hjälp inte till för guds skull. Det var stök, det var bök, det var High Chaparral, det var ungar som kom och gick. Det var en varm, härlig familj, så att jag känner mig verkligen mest hemma där. Nu ska jag vidare och festa, för nu är det sen. Men tack, tack för en trevliga två månader. Kan ni hem och sova. Tack, tack. Det är fantastiskt. Puss på er.